Jag tänkte börja med att be dig berätta vem du är. Jag heter Marcus Matteby, som sagt. Jag ansvarar för en digital kommunsammanslagning av en stor och liten kommun. Och det är Sundsvall Det är ja. Och jag, din, din, ditt kapitel heter Om ett ministerbesök, intraprenörer och kommunala perspektiv. En mm. uppgörelse. Ja. Jag tänkte, du, du, i din text så beskriver du att du gör dig redo för att civilministern ska komma på besök. Mm. Och då övar du in vad du ska inleda med. Ja. Jag tänkte att jag ska läsa vad du övar in. Okay. Det jag vill att den som besöker oss idag kommer ihåg är vikten av tillit. Med tillit som fundament kan höga hus av digitala lösningar byggas, men utan tillit faller de till marken. Det handlar inte om mig, om vad vi tillsammans kan skapa om vi litar på varandra. Vi är Ånge, och det Ongel och Sundsvall gör har ingen annan tidigare prövat och det kräver extrem tillit nummer ett. Vad är det Sundsvall ånger gör som ingen annan har gjort och varför krävs det tillit? Vi gör någonting som det är världsunikt. Det vet vi. Jag forskar ju själv på det och där eh, vill vi göra en kommunsammanslagning digitalt, inte en, en fysisk sammanslagning som kommuner enligt utredningen verkligen inte vill, utan behåller den demokratiska närvaron kommunhuset, invånarnas bästa på plats, men allt annat som är digitalt ska vara samma. Och det bygger ju egentligen på den här visionen eller idealismen av att vi vill ha ett jämlikt samhälle. Det ska vara samma service jag får om jag bor i en liten kommun som är lite avlägsen som jag bor i stora kommuner som har de här förutsättningarna. Att på riktigt hitta en metod för att bekämpa ojämlikhet. Och Då kan man ju skriva metervis av avtal och skicka viten på varandra. Och vad händer om man inte får det man har tänkt sig? Eller så skriver man i princip ingenting. Ett letter of intent. Så länge vi litar på varandra och tycker om varandra så gör vi det här. Och slutar vi med det och litar på varandra, då slutar vi med det här. Så det var nog det, det tunnaste avtalet som har tecknats i världshistorien som innebär så mycket. Men det handlar också om att vi vet inte. Vi ger oss ut i något okänt, men vi, vi har väldigt eh, välgrundade, tydliga värderingar. Vi vill skapa den och Vi litar på varandra. Eh, om, om vi gör vårt bästa i den ena kommunen så litar vi på att det blir det bästa i den andra kommunen. Vi, vi har inte sådana level agreements eller att vi har liksom avtal kopplat till varandra, så det är något helt annat än vad vi kanske annars är van vid när man gör sådana stora förändringar. Väldigt intressant, väldigt spännande. Och man är ju intresserad av hur den här tilliten skapades, men då förstår jag att dels att ni inte styrde upp varandra så mycket. det är ganska enkla avtal. Mm. Var, ni, ni hade också tillit till att ni ville varandras bästa. Korrekt? Ja, ja, så kan man säga. Mm. Så Vi har, jag har, fått, jag kan, jag har fått några frågor. Kan du skicka över hur det avtalet ser ut? Och så, det måste saknas något. Nej, det är faktiskt det här. Det är, det är Några sidor. I din text så identifierar du lite ett gäng områden som du tycker är utmanande, som står i vägen för digitaliseringen på kommunal och regional nivå. Du är inne på rådighet över data, ja. och inlåsning i olika system, vikten av data, för, väldigt mycket för AI-utvecklingen såklart, mm. på många olika sätt. Du är inne på att öppna standarder är väldigt viktigt, och, och att det är många leverantörer som inte riktigt vill efterleva de kraven. Mm. Eh, och du pratar public money, public code. Kan mm. du utveckla vad det Vad menar du med det? Ja, men jag tänker offentlighetsprincipen även när det kommer till, till, till kod som Charlotta pratade om och Maja. Att vi betalar ju för den här koden. Då har vi ju rätt att se hur den ser ut. Så att det, det, det borde ju vara så att allt annat som inte har särskilt skyddsvärde borde vara öppet. Så att det är inte tvärtom. Är det någonting som kan släppa öppet, är tvärtom. Är det någonting som vi inte skulle kunna släppa öppet. För det skapar ju också en enorm kraft att kunna dela lösningar mellan varandra. Att det som vi utvecklar på ett ställe kan någon annan enkelt ta vid och bygga det här högre huset med, med tanke på tillit. Så att det här ser vi ju ganska vanligt i, i andra europeiska länder, om man tittar närmast. Men just i Sverige så är lite, det är lite stigmatiserat. Och handlar det då om krav? Du pratade också om inlåsning med några större leverantörer. Ja. Handlar det om kravställning och upphandling eller hur ska man hur ska man få in de här bitarna? Jag ska vara lite krass så kan jag säga att vi har kommit så pass långt så det spelar ingen roll hur duktig du är i kravställning därför att det finns bara två personer på andra sidan bordet mm. eller ibland en faktiskt. Så att, och det där handlar om, för jag har ju pratat med de leverantörerna, många av dem i alla fall, och det har ju delat, delad Eh, vad ska man säga? Eh, anledningen till att det är så här. För man, att upphandla någonting till lägsta pris och inte ställa krav på de här öppna standarderna, att det ska vara tillgängligt för andra och det ska finnas gränssnitt och så vidare. Det gör ju också att leverantören inte har incitament att utveckla sina produkter. Så att det, det är liksom en delad börda av, av detta. Men för att bryta det så måste vi ställa en helt annan typ av krav. Släppa in innovation, nya aktörer som kanske inte finns i, i den här sektorn idag. Men borde vi inte i borde vi inte kräva det redan idag? Jo, det borde vi. <laughs> Varför gör vi inte det? <laughs> jo, det finns, det finns. exempel på att man, ja. att man gör det, men jag tänker att också att det, det finns en styrka i om vi gör det eh, majoriteten gör det för att om några gör det så kommer det vara. Det spelar ingen roll. Jag har som leverantör har jag ändå en, en beskärd del av marknaden eller jag kan inte för, för min, min vd för bolaget motivera en stor investering. Varför då? Du har ju liksom den här affären så att det är egentligen det bryta den här den här obalansen i liksom bara för styrande principer och incitament i, i affärsmodeller. För det är klart att en leverantör vill ju äga kunden köpa av oss så kommer det att fungera. Man vill inte gå, gå till min konkurrent så kanske funkar bättre. Det är inte så många som säger det klart. Du skriver att några kommuner gör medvetna val framåt, men de flesta förblir passiva och väntar på styrsignaler från regering, region eller SKR till exempel och du skriver att de här styrsignalerna lär inte komma och du efter efterfrågar mer av en starkare nationell styrning kopplat till digitaliseringen. Berätta. Ja, det var innan kommissionen tillsattes. Jag får väl säga att saker kan hända, men samtidigt måste man ändå säga krass krass verklighet. Det behöver hända mycket mer. Vi behöver ju ha en en, en tydlig riktning som gör att, att vi liksom minskar den här ängsligheten som finns. Eh, för jag får ju fråga, varför gör ni så här? Det är, ju, det är väl ingen som har gett er det, det uppdraget? Nej, men du vet inte, ni är inte i det här vakuumet. Det finns ett vakuum. Hur ska vi fylla vakuumet? Antingen sitter vi och väntar eller så gör vi någonting. Och då det kanske kan bli någon vägledande princip för eh, att fatta beslut och säga att det här är hit vi ska gå. För det är ju oerhört viktigt att på policynivå sätta riktning. Det är hitåt vi ska gå eh, och ambitionen är hög och det, det är okej. Okay. Vi stöttar och hjälper er. Så sundsvall är ett exempel på det som har varit en försöksverksamhet där Finansdepartementet har följt det, det försöket. Och Det skapar ju legitimitet till mig. Marcus, det här är ju farligt. Nej, nah, men Det tycker inte Finansdepartementet, så det känns ju tryggt. Även om de sa att du får inte bryta mot massa lagar och så, bara så du vet om det. <laughs> Jag fick höra det upprepade tillfällen. Men, men det, för vi har ju någonting beskydd, som vi ska skydda väldigt väl i, i Sverige som handlar om tillit. Vi har hög tillit och högt förtroende för, för våra myndigheter och statliga myndigheter. Men det också blir man då tyst, då blir man ju passiv och undrar var, varför får vi inte riktningen här? Så det ska vi verkligen skydda okay. den naturtillgången. Ja, det var Karl-Henrik Svanberg som pratade om det tilliten som natur till. Ja, jag tycker det var väldigt fin ja. koppling. Du sitter som sagt var i regeringens AI kommission mm. och vilken är den viktigaste frågan som drivs där som kommer påverka kommunerna? Skapa förutsättningar för den som har minst möjlighet idag. för teknikutvecklingen går så otroligt fort, vilket riskerar att skapa en ökad segregation. De som har tillgång till den tekniken, de som har muskler att applicera den kommer att komma mycket längre och ha en, en helt annan service. Man pratar om samhällsservice, eller välfärd än den som har minst förutsättningar. Och jag ser det här väldigt tydligt när jag tittar på den stora lilla kommunen. Och det handlar också om att då tänka på tillämpning. Det är lätt nu att börja liksom springa ikapp USA, Asien som är väldigt snabba på att ta fram grundforskningen, ta fram nya lösningar. Och då blir det också ännu mer uppenbart att har man inte jobbat med med rådighet över data, att det finns tillgänglighet för de här lösningarna så, så blir de ju inte nåbara. De, de bara ligger där och, och skapar liksom en frustration hos våra våra invånare och företagare. Så varför? Varför får jag en service som är stenålder? Jag vet ju att den här tekniken finns så att det, det är otroligt viktigt att vi skapar de här förutsättningarna för eh, algoritmer. AI kommer kunna öka vår demokrati, öka vår insyn, öka vår eh, upplevelse av, av service och Yeah. Uh.